Tänkte vi lära er hur ni gör en riktig reda soppa. De skulle få den värsta plundren att bli gröna vagund. Exakt, Johnny. Som ni alla ser så har vi en del goda grejer till vår eminenta soppa. Ja, som ni alla kidsen ser här. Grejer som ni kan hitta på ert närmsta skumma hörn och stan. Okej, då börjar vi här. Och bästa sättet att börja är att vi häller i lite hembränt. Sådär. Nu tar jag Argot också. Okej. Ja, och sen så, vad är det? Vi tar lite kokain i så. Vi kan egentligen ta egentligen vad som helst vid knark ni hittar hemma. Så, tänk på att ska blanda lite. Tänk på att inte blanda för mycket olika sorter, va? Syra är gott, men inte syra som bränner hål rakt genom ens inre organ. Nu är det klart, Johnny. Nu ska vi bara testa skiten. Ja, egentligen. För såna här saker, va? Så bör man testa skiten på en nära släkting eller vän. Och för detta ändamål så har jag bjudit in min lillebror Gösta! Ja, Johnny. Vi gör lite mumsig soppa! Smaka, vet jag! Nej, men vad snällt! Ja, gärna! Ja, varsågod. Tackar. Ja, så kom ihåg, ungar, att testa på någon annan innan ni dricker själva. Ni vill väl inte överdosera? Just det. Nu ska vi känna av Gustas puls. Lever han fortfarande? Då är det bara att dricka shiten. Schysst. Han har svag puls kvar. Så unga, då är det bara att köra på. Men nu är det dags för oss att lämna er. Men kom ihåg, Chax, Cox och HB, allt för att slippa leva. Hej då!